my God! Please go back after this dunk to Damon Jones' coat. I mean, listen, we talking about practice. Kobe passed me the ball, and I shot a three. And Phil didn't want me to shoot the three. I heard him, and he's a Zen master, so he can speak to you without. Welcome to the regular season around the corner. This is a preseason, right? We got to do this in the preseason? Are you kidding me? Part of the contract. In the preseason, we got to do this? Då hälsar vi välkomna till det 31:a avsnittet av Garbage Time, Sveriges fetaste basketpodcast, med mig Anton Buckets Andersson, med mig som vanligt från Växjö, Niklas Skinny Lindskog. Bra, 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 bra! Vad händer, mannen? Ja, inte mycket, njuter av sommarvärmen. Underbart. Ja, jag sitter ju här i en olivlund i Italien. Ja, just det. Och utlandskorrespondent. Exakt. Inte så mycket basket att rapportera. Jag har mest varit full hela tiden. Hur är berusningen just nu? Ja, den är låg. Det är tidigt på morgonen. Passa på här och klämma in lite basket. Smart. Ja, men det är en underbar tillvaro. Jag funderar starkt på att aldrig komma tillbaka. Vi skulle sakna dig. Jag förstår det, men vinet är starkare än kärleken. Okej, okay, jag köper det. Men jag har ju hunnit fundera en hel del nu när jag är på semester. Och funderat mycket över det som vi pratade om för ett par avsnitt sen, när vi snackade lite om det här med att göra en Hall of Fame. Ja, just det, vi skulle ha en egen version av någon typ av Hall of Fame. Ja, exakt, en Garbage Time Hall of Fame. Och jag har funderat lite över det, alltså om man inte ska göra liksom slag i saken här. För att när jag ligger här vid poolen och liksom dricker på mitt vin, så flashar ju alla de här minnena förbi i huvudet liksom hela tiden. Alla de här grejerna från liksom basketvärlden som man på något sätt håller i sitt närminne för att man inte ska glömma bort dem. Och sådana saker som man vill bära med sig till nästa generation liksom. Ja, och, just det, sånt, ja, jag är med. Och det känns lite som att vi behöver fan börja liksom sätta spaden i marken här och verkligen börja bygga den här Hall of Famen. Alltså, jag vet inte, vad tycker du att den ska vara? Alltså, för mig är det så här lite, när jag tänker på det, en ögonblicken eller minnenas alltså Hall of Fame, eller liksom Garbage Times Hall of Fame, att det ska vara så här olika basketminnen som vi behöver dokumentera för att liksom vara säkra på att de kommer att överleva. Alltså det är ju inte så intressant att skicka in så här, sätta LeBron James i Garbage Times Hall of Fame för att han är en så bra basketspelare. Utan om det är någonting som kvalificerar LeBron James för att vara med i Hall of Fame, så är det ju snarare liksom det här the decision, när han säger att I'm taking my talents to South Beach. Ja, men just det, lite så här ögonblick som på något vis definierat basketen de senaste åren. Ja, och precis, exakt. Och kanske lite mer obskyra minnen också. Alltså sånt som inte hamnar i historieböckerna, utan att där vi är de som måste skriva historieboken för att de här grejerna ska kunna leva vidare. Ja. Eller vad tänker du liksom? Jo, men det tänker jag också, att liksom en sal som man kan kliva in i när man vill liksom verkligen tas tillbaka på alla sätt och vis till hur basketen såg ut när vi växte upp liksom, och när vi konsumerade alldeles för mycket NBA på den tiden. Exakt. Man liksom vill väcka alla sinnen till liv. Ja. Tillbaka till det här. Man vill liksom känna doften av såna här saker när det händer, och känna det i huden, och man vill se och höra och allt på samma gång. Ja, men det är precis så jag känner också, att liksom när våra barn i framtiden kommer att bli gamla och i sin tur får egna barn, så ska de barnen kunna gå in i Garbage Times Hall of Fame och bara få alltså en stridström av liksom helt otroliga små ögonblick som vi har upplevt under liksom vårt basketliv.
och bara att det ska kunna skölja över dem som en jävla flodvåg. Just det, och verkligen alltså känna som vi har känt när vi har sett dem. Ja, det ska vara starka minnen liksom. Det ska vara saker som berör. Och det ska inte vara såna grejer som man ska inte kunna gå in på NBA.com och liksom bara slå igång första bästa video och få en highlight reel över liksom de bästa game winnersarna i NBA-finalen någonsin. Utan det här måste ju vara, det måste vara saker som NBA.com har glömt bort eller inte ens tagit upp överhuvudtaget. Ja, inte lagt märke till om det är så. Exakt. Så att det är fan, alltså jag har ju i smyg lite startat med att faktiskt förbereda för den här Hall of Famen. Ja, genom att vi har satt upp en ny sajt så att alla kan gå in på garbagetime.se och där kan man hitta allt som har med Garbage Time att göra. Och där så har jag förberett en liten sida för just Hall of Fame. Så att om man nu när man hör det här så kommer jag då ha lagt upp alla de här ögonblicken som jag tror att vi kommer droppa här snart och skapat ett litet kryp in för dem. Den hittar man på garbagetime.se ifall man vill återuppleva alla de här fantastiska ögonblicken. Jag vet inte, alltså jag har liksom skrivit upp en lista här på lite grejer som jag tycker platsar i Garbage Times Hall of Fame. Mm-hmm. Och, ja, men börja då. Ja, alltså det är en lång lista, så jag droppar väl några och sen så får vi se vad som fastnar hos dig liksom. Ja. Och sen så måste vi kanske, vi måste ju ha någon typ av system att båda måste ju rösta ja för att det ska få platsa i Hall of Fame. Ja, visst, såklart. Jag kan ju börja med det som för mig alltså kanske är det absolut starkaste Hall of Fame-ögonblicket för mig. Ja. Och det är ju när Kobe Bryant och Matt Barnes har byter lite ord med varann och Matt Barnes ska sen alltså passa in bollen från baseline. Kobe står och guardar honom och han fejkar att han ska kasta bollen i Kobes ansikte och Kobe liksom blinkar inte ens, bara står helt fryst stilla, stirrar på honom. Du vet vad jag pratar om. Jag vet exakt vad du pratar om. Och det är ju, det var ju så talande för Kobe på den tiden också, hur, alltså han var ju liksom i någon typ av prime när det kom till när Mamba mentality och allt det där. Ja. Killer instinct och att han var liksom orörbar på något vis, och det visar han ju där. Sen är det många som liksom pekar på att eller kommer med teorier om att så där kylig kan man bara vara om man är liksom påverkad av någon typ av kemisk substans. Och liksom pekar på doping eller något liknande. Men det gör ju bara ögonblicket ännu starkare på något vis, att det väcker sådana teorier. Ja, precis, alltså det är någon typ av månlandning liksom. Alltså det är så stort. Precis. Nej, jag gillar det. Absolut, jag tycker det ska vara med. Ja, det ska väl fan in. Alltså det är den ultimata liksom, alltså dominansen på planen som jag kanske har sett någonsin. Alltså hur överlägsen han visar sig vara över Matt Barnes. Och då ska man ju säga att som Matt Barnes är också, han är helt jävla vild i huvudet. Alltså alla andra hade ju backat ner från Matt Barnes. Ja, men Matt Barnes hade ju mycket väl kunnat kasta den bollen i ansiktet på Kobe. Alltså han hade väl kunnat slå Kobe i ansiktet bara. Ja, visst. Men jag menar, det är inget som, alltså oddsen talar ju inte för att det bara är en fint, utan det är ju mer troligt att han faktiskt kastar bollen. Hade det varit Steve Novak som gör det där, då, man vet ju att Steve Novak vågar inte kasta bollen. Han kommer inte kasta den. Eller han är inte dum nog att kasta den snarare. Nej, exakt. Matt Barnes, det är ju mer troligt att han gör det än att han inte gör det. Verkligen. För mig är det så jävla starkt. Så om du är på, så tänker jag att vi röstar in den i Hall of Fame. Ja, jag är på. Härligt. Sen nästa grej jag har är, jag vet inte om du kommer ihåg det här, men när Vlad Radmanovic spelade i Seattle Supersonics, så
hade han vid ett tillfälle en liksom en fast break dunk. Han blir jagad av två försvarare och han liksom han älgar ner för planen med sin stora kropp. Och sen så går han upp för dunken, han sätter den, men när han ska landa så gör han på vägen ner så gör han en backflip. Alltså han snurrar ett varv i luften och landar på ryggen. Ja, kommer du ihåg det? Det ser ut att göra så, ja ja, visst det ser ut att göra så jävla ont. För mig är det alltså det klippet på den dunken har jag sett kanske 10 000 gånger. Jag tycker det är så jävla sjukt. Ja, jag vet, du får sälja den lite mer tror jag. Den får du sälja lite mer. Ja, men det, alltså, för mig så är det också ett sätt att få in alltså, hela Vlad Radmanovic i Hall of Fame. Alltså den här dunken är ju på något sätt så här, symboliserar ju lite så här klantskallen Radmanovic. Som senare gick och skadade sig på en snowboard. Exakt, och typ ljög om det. För ja. Att inte hamna i trubbel och inte bli av med lönen. Just det. Och så att för mig är det lite så här, den dunken summerar ju lite hans karriär. Att så här, ja, han kan ju dunka. Han är ju skaplig liksom. Men han landar på röven. Ja, det är sant. Nej, ja, vi får med Seattle där också. Sonics, de tycker man väl om och så. Ja, jag köper den också. Jag tar den med. Ja, då skickar vi Radmanovic till Hall of Fame också. Ja. Sen här har jag en som jag vet att du känner igen. Och ja. Det är när Kirk Snyder, den omtalade Kirk Snyder, dunkar, alltså våldsamt, över Von Wafer. Missed the three. Bynum rebounded it, but on the kick out, tipped away from Parker. Speedy beat the trailer. Oh my! That was Mr. Snyder! Just in case you were wondering, LA. Win! Alltså hoppar över, alltså bokstavligen hoppar över Von Wafer. Över hela jävla mannen. Och det är två, alltså det här är ju två karaktärer också. Alltså Von Wafer var ju den här kaxiga lassaren som kom till NBA och tänkte att så här, han är nya Kobe. Ja. Hade ett jävligt flashigt namn och allting, och sen så gick det åt helvete för han. Och Kirk Snyder, fysisk gubbe, gjorde liksom typ två säsonger i NBA innan han liksom, ja, fick ett fullständigt jävla psykbryt. Och ja, alltså blev liksom inspärrad med tvångströja och allting. Men det är ändå vackert att se den här dunken, för att det här är ju någonstans innan galenskapen. Det här är ju hans sista så här stora tavla som han målade innan han började liksom, innan han började bara falla ihop som människa fullständigt. Alltså mitt minne av Kirk Snyder, eller minnesbild jag har, det är kanske jätteointressant, men jag tänker ta den då. På NBA Live 2006 tror jag så fanns han med och var rookie eller kanske sophomore. Och jag brukade alltid försöka trada till mig honom för att han utvecklade så jävla bra på det här spelet. Så typ tre säsonger senare var han T-Mac typ. Mm. Det är det ödet som han hade kunnat mötas av. Ja. Alltså han hade kunnat bli något stort. Istället så ja, flippade han ur fullständigt och gjorde inbrott hos någon tant och sen hamnade på psyket. Men den här dunken är ju alltså, för mig, det här är kanske, alltså den är där uppe med alltså topp tre dunkar all time för mig. Mm, ja, jag håller med dig. Det är en otrolig dunk. Har man inte sett den så gå in och kolla. Ja, jag tror jag kanske liksom smyger in lite små ljudklipp här av dem i alla fall, för att liksom tisa så man blir sugen på att gå in på garbagetime.se och liksom kolla på det här. Det här var när Von Wafer spelade i Lakers. Exakt. Just det. Ja, jag har, får jag sticka in den här? Självfallet. Lite på samma tema som vi har snackat om på något vis, både med Kobe och Lakers nu och psykisk ohälsa och allt det där. Det här är ju alltså ett ögonblick som inte finns på bild eller på film eller någonting, men har återberättats. Och jag tycker ändå det är starkt och ska vara med. Efter Lakers torsk mot Boston i finalen 08, när vi torskade med typ 40 i game 6 eller något sånt. Lakers alltså. Och när Kobe står och duschar efteråt så kommer Ron Artest, som typ spelade i Rockets då, in i duschen fullt klädd och säger att jag vill hjälpa dig. Jag kommer komma till Lakers och vi ska vinna en ring nästa år.
medan Kobe står och duschar. Och det här är det, alltså bara det är så starkt också tycker jag på något vis att han är där i Bostons arena, vad det nu heter, The Garden. Att han kommer in i omklädningsrummet, att han kan inte ens vänta tills Kobe har kommit ut eller tills han har klätt på sig eller torkat sig, utan medan han står i duschen ska han gå in och säga det här till honom. Alltså jag känner ju direkt att här, de har jävligt dålig security på på Lakers-matchen. Det var precis, han kommer alltså in, bara promenerar in i omklädningsrummet. Men alltså men står han då, tror du, står han i duschen alltså under vattenstrålen och blir blöt också? Ja, det sägs ju att han gör det. Jag vet inte om Ron Artest gjorde det, men i mitt huvud så är det ju bara vattenångor överallt. Och liksom Ron Artest växer fram ur vattenångan. Ja, precis, alltså, Kobe. Som i en turkisk bastu, du vet. Ja, precis, han ser först bara en skugga och en silhuett. Ja. Och sen så tittar han fram och säger: jag ska hjälpa dig att vinna nästa år. Ja, det är väldigt, väldigt starkt. Jag har faktiskt inte hört det här tidigare. Nej, kul. Ja, men det är verkligen Hall of Fame worthy. Alltså det här hoppas man ju verkligen att det här stämmer. Och det känns ju också som att om någon gör det så är det ju Ron Artest, för han är ju helt skogstokig. Alltså han är ju vild. Exakt. Han får ju såna här infall hela tiden säkert. Och det blir ju så mycket starkare av att han faktiskt gick till Lakers och faktiskt typ avgjorde två år senare mot Boston. Verkligen. Väldigt, väldigt starkt. Ja. Den ska med. Den ska med. Den helt ska klart. Med. Kul. Men vi kanske ska fortsätta då lite på Ron Artest när vi ändå är där. Han dyker upp ett par gånger i mina minnesanteckningar i alla fall. Jo. Och ett sådana ögonblick som jag verkligen kommer ihåg med Ron Artest är när han sitter i en intervju efter att ha blivit han har blivit så här ejected från en match när han spelade i Rockets. Och de frågar honom lite så här: men vart har du fått din liksom tuffa spelstil ifrån? Och han säger att jag brukade spela på gatan liksom i New York. Där var det jävligt rufft. Liksom han, för att då dra ett exempel på hur tufft det var på gatan, så berättar han om en incident när en av hans vänner som han var och spelade med dog på planen efter att någon hade brutit av ett ben från ett bord och sen huggit honom genom hjärtat med det. Jag minns det till och med som att han kastade den i hjärtat på honom. Ja, jag tror faktiskt tänker att det har hänt, men jag tror han säger att han kastade det. Jag tror att Ron Artest säger att han kastade det och att det träffade honom i hjärtat. I remember when I used to play back home in the neighborhood, it was always games like that. You know, I remember one time it was one of my friends, you know, he was playing basketball, they was winning the game. It was so competitive, they threw they broke a piece of leg from a table and they threw it and it went right through his heart and he died right on the court. So, like, I'm accustomed to playing basketball really rough, you know what I mean? And I came into the league, that's how I was accustomed to playing. I'm used to fighting on the court, and that's how I grew up playing basketball. Och det som är så jävla sjukt, för att när jag kommer ihåg det här, och då så tänkte jag att säga, men fan, han snackar ju bara skit, så att det är inte Hall of Fame worthy. Men då gick jag in och försökte fact-checka den här storyn. Och det här har alltså hänt, på riktigt. Mm. Att en spelare dör på planen efter att ha blivit huggen med ett bordsben genom hjärtat. Efter att ha typ har kallat en foul eller? Ja, exakt, precis. De spelar någon liksom någon typ av men det var ju typ som en division 2 match liksom fast det var i Queens någonstans. Och precis, det var någon som blev kallad för en foul, tyckte inte att det var foul. Det blev gruffigt, sen så kom det ner folk från läktaren. Och sen helt plötsligt så ligger Ron Artests polare i en liksom pöl av blod med ett bordsben genom hjärtat. Det är ju starkt. Det är starkt. Det vi ska vara väldigt tydliga med här då tycker jag är att det är inte på något vis själva handlingen i sig. Det är inte ett mord vi vill. Självklart, det är ju fruktansvärt. Utan det är ju hur Ron Artest berättar historien. Ja, verkligen. Och hur han liksom kopplar den till sin egen basketkarriär.
Ja. Hur det här liksom inte har fått honom att kanske, det har inte skrämt bort honom utan det har snarare gjort honom tuffare. Exakt. Precis, precis så. Men nu ska den in eller? Jag vill ha med den. Ja, det är en klassiker ändå. Sen så har jag en liten bubblare här. Okej. Okay. Som alltså för mig är ett otroligt starkt minne. Och det är jag tror faktiskt inte, du kanske inte har sett det här. Jag ska skicka en länk till dig. Kolla på det här och ge mig dina liksom spontana reaktioner. Kentucky's going to try to put some pressure on Georgia. Leslie, and he draws the foul. He said, "I'm here today in Lexington, Kentucky. Watch Jävlar. This. My goodness, I don't think anyone in the building thought this was going to happen." Oj, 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 oj. Cousins var ju redo att bryta ett stort ben när han ställde sig upp där. Ja, exakt. Det är alltså, det som händer, det är alltså en college match. En kille som heter Travis Leslie får bollen vid halvplan i någon typ av semi-fast break. Pushar upp den. DeMarcus Cousins i Kentucky steppar upp och ska ta en charge och blir bara fullständigt stämplad. Alltså Leslie dunkar sönder honom. Ja, alltså han går ju nästan av. Alltså på mitten. Det är sån enorm jävla kraft i den här dunken. Ja, det är. Och, alltså jag minns att jag såg det här och varit helt så här, jag var helt golvad av det här när jag såg det, för att jag vet att jag var i USA då och sen så gick det här på nyheterna, alltså på deras Sportnytt. Och ja, just det. Och när jag väl såg det då, hur liksom historien berättades, var ju att alltså, DeMarcus Cousins var ju ja, men han var ju liksom den största college-spelaren i landet just då. Alltså han var ju den snubben som skulle bli ja, nästa stora NBA-spelare liksom, att bli draftad. Och han var så jävla hypad och sen i den här matchen när ett nederlagstippat Georgia Tech med Travis Leslie ska möta dem, så hände det här att DeMarcus Cousins alltså blir fullständigt jävla förstörd av Travis Leslie. Mm. Och det här har jag liksom, det här brukar jag alltid, jag återkommer till det här ögonblicket kanske så här en gång i månaden, någon gång när jag så här känner mig lite nere, då kan jag gå in och kolla på när Travis Leslie bara tar DeMarcus Cousins själ ifrån honom. Ja, jag säger så här, det låter som att det har starkt personligt värde för dig. Det är en fet dunk. Men jag vet, för mig är det nog inte Hall of Fame-värdigt. Det är en fet jävla dunk, men det har skett många feta jävla dunkar. Det har det. Men jag tänker inte stänga dörren helt. Man kanske kan på något vis fråga våra lyssnare eller något. Jag vet inte om den här dunken kanske ska upp på vår Instagram. Ja, det kan vi lösa. Och sen så får vi se om det är någon som tycker att den ska in, helt enkelt. Det kanske är fler som har minnen från det här utan, ja, att man vet om det liksom. Är det så att det liksom är lite allmänt ett minne det här, då köper jag det. Men jag har inte riktigt ett minne av det. Ja, men då säger vi säger att vi skickar upp den på vår Instagram då, Garbage Time Podcast söker man på, så hittar man oss där. Just det. När vi är ändå inne på college basket här och Kentucky, så vill jag lägga upp en här då. Mm. När Tayshaun Prince öppnar en match, alltså börjar matchen med att hänga 5 treor, 5 av 5 från trean. Alltså lagets 15 första poäng är treor från Tayshaun Prince. Okej. Okay. Inte mer än så, men det är jävligt fett. Att han liksom bara hänger trea på trea på trea på, och den sista är från typ mitt cirkeln. Nej, det här har inte jag sett. Ja. 4 threes. Oh no! Oh my! How good is that? He's got the puppy set off the bus. Oh, 15. Ja, det kommer sitta i ett bra. Bra sänk. Det är rätt bra sänk. Den sista är ett kaxig när han går upp med bollen och bara poppar den. Ja, det är ju Steph Curry före Steph Curry.
Ja, precis. Ja, det är ju väldigt starkt. Det kan jag ju inte säga någonting om. Men jag tror det här landar vi kanske lite i Travis Leslie-facket. Ja, just det. Jag hade inte ens en aning om att det här hade hänt. Men det är otroligt starkt. Ja, det är det. Otroligt starkt. Men jag vet inte, vi kanske inte kan rösta in den heller riktigt än. Nej. Nej, men det ska ju, som vi snackade om, det ska ju liksom beröra. Ja, det ska ju fan resonera med alla nästan. Så är det. Och jag kan gå vidare till ett annat sånt här minne som jag har i alla fall. Och tänker på då och då. Jag skickar inte det här. Det som händer är att Toronto spelar mot Washington. Det här är typ kanske 2006. Det har varit en ganska så här, tydligt dominerad match av Washington som leder ganska stort över Toronto. Men Toronto liksom äter sig i kapp på slutet. Och det är liksom bara några sekunder kvar. De ligger under med 3. De ska ta in bollen och från sin egen baseline, kastar en lång pass som Michael Ruffin i Washington fångar. Och eftersom det bara är typ 3 sekunder kvar så kastar han upp den i luften, för att han tänker, om jag bara kastar upp bollen i luften så hinner klockan liksom ljuda. Problemet är bara att han kastar inte så högt, utan Morris Peterson, Mo Pete, hinner ju fånga bollen och i luften hysta i vägen 3 som sitter. Now will the Wizards foul down the floor, and it's a deflection by Ruffin, and the play continues. Peterson got it. I don't believe it. Is it gonna be Downs? We gotta check it out. If it's good, we're going into overtime, and a Hail Mary 3 by Mo Pete. I don't believe what I just saw. Onions, baby, onions. Jag älskar alltså, det här ögonblicket. Alltså det här är ett, alltså det är så himla galet bara. Ja, det är så fint. Och det liksom, man ser på Ruffin, hans kast, man ser ju på honom att det där blev inte så bra som jag hade hoppats. Nej. Han liksom slinter lite grann med bollen. Det ser nästan ut som att han tänker hiva iväg den i publiken, men sen ångrar sig i sista sekunden och bara drar den rakt upp i luften. Ja. Och liksom glider ur händerna lite grann och dimper ner precis på Clutch Pete som hänger i den. Ja, det är ett helt otroligt skott också. Ja, visst. Och det är klart den sitter. Det är klart det är Mo Pete. Absolut, absolut. Ja, det här är alltså så... Jag tänker ofta på det här. Och så här, hur sjukt det är att Michael Ruffin kastar upp bollen så där. Ja, vilken missbedömning av tiden. Liksom. Verkligen. Och det här är ju lite det ögonblicket som alltså, har cementerat Michael Ruffin i minnet hos folk som en av de sämsta spelarna som någonsin har spelat i NBA. Det är alltid det här som refereras till när de listorna görs. Då är det där ögonblicket. Samtidigt som det, alltså Mo Pete är ju lika inblandad han. Alltså det här stärker väl honom. Han var väl en riktig clutch-spelare. Ja, det var han, verkligen. Och det här är ju ett starkt ögonblick, ja, ur den aspekten också. Ja, alltså jag tycker det är ju lite mer Mo Pete's ögonblick, men det är ju, om det är 51% Mo Pete, så är det 49% Michael Ruffin. Ja, visst är det. Nej, den ska med. Den är given. Och om vi ska gå en vidare. Annan härlig. Ja, kör. Vill du ha den? Ja. Nej, kör. Jag har den. Jag vill peta in här innan jag glömmer den. När Andre Blatch i Washington Wizards så jävla gärna ville ha en triple double. Ja, den är fantastisk. Jag måste ju vara med. När han jagar sin sista retur i typ 1,5 minut av garbage time. Ja, den är sorglig, men alltså stark samtidigt. Han ber motståndare missa straffkast med flit så att han ska kunna ta returen. Och han blir arg på lagkamrater som tar returen istället för honom. Han blir alltså förtvivlad. Alltså man ser ju att han är en desperat man. Ja. Ja, det är motsatsen till cool. Ja, den är väldigt stark. Och alltså, det finns ju många såna här lite halvklassiska såna här ögonblick från alltså slutsekunderna av matchen när spelare jagar triple doubles och sånt. Men Andre Blatch är ju någonstans
Han är ju posterboyen för dåliga spelare som jagar en triple-double. Ja, det är så han, att, så att, och det här ögonblicket som vi pratar om nu är ju, alltså det är ju Mount Rushmore när det kommer till att jaga en triple-double. Ja, det är. Så att den ska ju in, så är det ju bara. För att återvända lite snabbt till Game Winners. Mm. Så ska vi se om du kommer ihåg den här. OJ Mayo. Mayo. Off balance, OJ Mayo. Oh my goodness. Can you believe that? 1.5 seconds. No timeouts. Tyreek. Tyreek at the hole. Den är också sådär, den är väldigt talande för just den här tiden när Tyreek Evans var en bra basketspelare. Ja, verkligen. När han blev Rookie of the Year och allt det där. Men det man gillar med det här, precis som med det förra med Mo Pete och Michael Ruffin, är ju att det är så många olika liksom små sekvenser i liksom i hela storyn som är så jävla galna. Och det är också kul att det utspelar sig i en match som ingen kommer ihåg. Alltså det är ju liksom det är ett dåligt Grizzlies mot ett dåligt Sacramento Kings. Ja. Och ändå så händer det här i en betydelselös match om vem som ska komma tia i West. Vem är det som i Sacramento Kings som är ute på planen och hoppar redan innan? Alltså när bollen är i luften fortfarande. Jag måste backa här då. Vem fan är det? Just det. Som hoppar upp honom på bordet sen. Ja, det är han som är uppe där, ja. Ja. Ja, det är svårt att se om det är. Jag är inte säker på att den går i alla fall. Det skulle kunna vara Dante Green. Jag är inte säker. Ja, det skulle mycket väl kunna vara. Men den här är också en sån som jag kommer ihåg. Alltså, det är liksom också det som är roligt med det här, att det blandar in då Tyreek Evans och OJ Mayo, som båda har liksom, de har fallit så långt ner efter det här. Just alltså det. Tyreek var ju liksom Rookie of the Year, han var ju helt otrolig där när han kom in i ligan. Och OJ Mayo var ju också, alltså fortfarande här liksom ung och lovande, skulle ju bli deras, alltså Memphis Grizzlies Kobe Bryant, om man får säga så. Ja, precis. Och att de sätter de här jävla skotten och ja. Och sen har det bara gått åt helvete för båda två. Det har det verkligen, som många andra som det gick bra för på den tiden. Vem tänker du på? Derrick Rose tänker jag på. Oh, ja. Det finns ju ett liknande klipp där Rasheed Wallace, den här matchen såg jag tror den här gick på Kanal Plus eller något. Detroit Pistons, när Rasheed Wallace spelade, möter Denver Nuggets. Pistons ligger under med 3 och det är typ en halv sekund kvar. Denver har inkast på offensiv planhalva. Rasheed Wallace stilar inkastet och hivar i den från halvplan, eller från egen planhalva, ja. Och forcar förlängning på det skottet. Det här ringer en väldigt stark klocka. And Rasheed from long range. Oh! Yes! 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 That ball looks like it is gone. Det är liksom inte han som snor bollen. Det är bara Prince petar loss den och råkar den landa hos Sheed som bara, upp, jag hänger den här. Precis, det är en sekund kvar. Ja, och motståndarna har bollen. De ligger under med 3, ja. Ja. Ja, den är helt sjuk. Ja. Ja, det är en sån jävla hyst. Alltså, det är inte ens... Det är bara, alltså han går ju bara på instinkt. Det är ju inte så här exakt. Att liksom, ja, ah, okej, okay, vart är korgen, hur långt bort är jag, hur ska jag skjuta? Utan det är bara så här är en boll, jag kastar den. Hur fan fick jag den? Ja, jag är iväg med den bara. Ja, det är riktigt galet. Den ska ju med. Ja. För att gå över till ett lite mer obskyrt ögonblick. Ja. Så, kommer du ihåg Jason Maxill? Ja, visst.
Jason McSeal, för de som inte kommer ihåg Jason McSeal eller inte vet vem det är, så han var ju alltså en sån här DeJuan Blair typ som var alldeles för kort för att spela fyra och alldeles för dålig för att vara någon annanstans. Och väldigt väldigt kraftfull. Alltså väldigt kraftfull. Otroligt mustig. Ja, alltså kanske mustigast i hela ligan när han spelade. Ja. Men hans karriär tog ju slut i NBA efter ett par år för att ja, han var inte så önskad längre. Nu vill man bara ha stretch fyror som Jonas som står och hänger treor och sätter lite screens. Så Jason McSeal tappade sin plats och fick göra någon typ av världsturné för att tjäna sitt levebröd. Och han var ju bland annat i kinesiska ligan. Och där finns det ju ett klipp som är för mig också ganska ganska ikoniskt när det kommer till Jason McSeal och vilken kille som man alltid har föreställt sig att han är. Alltså hur jävla, alltså när han blir arg. Är det den när han jagar iväg en snubbe? Sorry. Ja, exakt. Det är när han blir faulad av någon kinesisk stor snubbe. Alltså det är en stor kille. Han får typ en armbåge eller någonting. Och Jason McSeal tycker inte om det här. Och alltså börjar ju jaga den här kinesiska spelaren. Och den normala reaktionen man ser när det blir gruff på planen är att spelaren kanske ställer sig ansikte mot ansikte och liksom ja, snackar och kanske knuffas lite och sen kommer någon emellan. Men här, så fort McSeal tänder till, så börjar ju den här kinesiska centern att löpa. Alltså han löper runt planen och försöker springa ifrån Jason McSeal som bara jagar honom och helt ursinnig. Jag har två tagningar på den här snabbt. Ett, det här anledningen till att McSeal blir arg är ju för att den här kinesen för en sekund ska keep it real. Man ser ju att han satsar ju, det är en armbåge mot skallen på McSeal bakifrån i en situation. Alltså han ska ju trycka till honom lite grann. Ja, det är smutsigt. Och liksom och vara lite hård och kaxig. Var på två sekunder senare han lägger benen på ryggen och springer för sitt liv. Ja, alltså han ser vad han har gjort. Ja, ja, alltså han och det som jag tycker med allt det här som visar på hur jävla vild Jason McSeal är ju att den som till slut måste lugna ner honom är Michael Beasley. Som spelar i motståndarlaget. Alltså det, ja, det är väldigt talande. Alltså när Michael Beasley är den liksom den vettiga killen då vet man att någon är vild. Då ska man inte vara kvar i rummet längre. Nej, verkligen. Men han, den här snubben som sätter den här armbågen på McSeal, alltså han hade ju verkligen, som du säger, det så här keeping it real moment. Och sen insåg jag, så fort han hade gjort det, så insåg jag så här: fan gjorde jag det här för? Det här var ju det dummaste. Och sprintar över planen. Men jag vet inte om det är Hall of Fame worthy det här. Alltså jag älskar ju ögonblicket. När hände det här? För jag såg det bara häromdagen för första gången. Jag tror inte att det här är så himla länge sedan. För att han spelade i Kina. Jag tror att det här var 2 år sedan när Beasley var där också, innan han kom tillbaks till Rockets var det väl. Och så det kan vara, vad kan det vara, 1,5-2 år sedan och sånt där som det hände. Jag vet inte, det här kanske, det kanske behöver några år till att mogna, eller? Ja, jag tror det med, va? Att det har ju kaliber för att bli invalt, men det måste liksom, vi får se hur det sätter sig. Ja. Det är liksom för nytt för att kunna tala för sin tidsanda än. Ja, men jag håller med. Jag kan hålla med dig där. Alltså det är starkt, men det är inte så starkt att man redan nu vet att så här, om 10 år kommer vi fortfarande prata om det. Nej, precis. Alltså vi kanske får vila på den lite då. Mm. Men ett ögonblick som jag tror att vi båda kan säga ja till, alltså bara rakt upp och ner, det är ju när Manu Ginobili fångar en fladdermus på planen med handen. Ja, det, ja, ja, visst. Om inte det redan är med så är det med nu. Ja, och det är alltså det är någon match i Sacramento eller i San Antonio där de har försökt att fånga en fladdermus som är inne i arenan,
De har liksom gått runt med hov, de har satt upp något nät, men ingenting lyckas stoppa den här fladdermusen som hela tiden liksom avbryter matchen. Och fladdermusen kommer då för tredje gången in på planen och matchen blir liksom avblåst. Manu Ginobili bara spänner ögonen i den i typ 10 sekunder, följer fladdermusen. Och sen bara smäller han till. Han gör liksom någon spin move och tar fladdermusen i vänsterhanden och bara fångar den. Ja, det är stenhårt. Det är så jävla hårt. It's an easy one from DeJuan Blair and here's the bat. He's back. Oh, Manu knocked it out of midair. Manu had enough and he will walk it off the floor. We've had towels, nets, and all we needed was Manu. Is there nothing he can't do? Det är där i samma klass som Kobes kyla där. Ja, det är det verkligen. När barn ska kasta, ja, men det är nästan övernaturligt. Alltså, ja, man ska inte kunna göra så där. Nej. Nej, av allt sjukt Manu Ginobili har gjort på en basketplan så är det där det sjukaste. Ja, det är garanterat. Den ska väl in, eller? Den är med. En liten bubbla det här då. Mm. Tror att det är att året är 2010. Vi är i Atlanta. Yeah. De har ju ett jävla konstigt gäng med Josh Smith och Josh Childress. Och ja, vem fan mer var där? Det var ju liksom ett sjukt gäng. Det var där, ja, ett riktigt sjukt gäng i alla fall. Yeah. Och de ska ha hemmamatch. Deras coach då var Mike Woodson. Många kanske inte liksom direkt får upp en bild i huvudet av vem Mike Woodson är, men han har väl coachat i Knicks också. Och han har ju det tjockaste skägget som en människa någonsin haft. Det ser ut som att det är ditmålat. Tätt. Ja, exakt. Det ser ut som en solid bit tyg. Ja, satt i ansiktet. Och han har ju det, alltså han har ju rakat skägget också i en sån här klassisk munkorg. Och sen är han helt, ja, helt skallig på huvudet. Han ser ut lite som antingen, alltså som Mr. Potato Head kan man väl säga. Alltså unge, ja, åt det hållet. Och han är i alla fall då coach för Atlanta 2010. Dyker upp då till samlingen innan matchen och har inga ögonbryn. Nej, helt plötsligt då. Han har haft ögonbryn tidigare. Han har haft ögonbryn. Nu har han inga ögonbryn. Alltså han är helt renrakad på ögonbrynen. Oj, oj, oj. Och han ser ju, alltså, han ser ju helt sjuk ut. Ja, och då frågar man sig, hur har det här gått till? Varför har han inga ögonbryn helt plötsligt? Ja, exakt. Vad har hänt? Han påstår ju då att eller den storyn som i alla fall blev liksom vedertagen som förklaringen till det här var att han har varit hos sin frisör som har liksom råkat klippa lite i ena ögonbrynet så att det liksom försvinner typ till en tredjedel. Och sen har de försökt att rätta till det, men det blir värre och värre. Och till slut så säger Mike Woodson bara att så här, ja men fan, raka bort dem bara. Ja men, det där, hur går det till? Det som jag säger i, alltså som är stark, för att starkt ifrågasätta det här, är varför är Mike Woodson hos en frisör överhuvudtaget? Och vad har hans frisör att göra uppe vid hans ögonbryn? Han har ju inget hår, alltså han är ju renrakad på huvudet. Ja, nej, det där är bullshit, rakt av. Så han har förlorat ett sjukt vad. Jo, det måste vara något sånt. Alltså kan det vara det, bränt upp dem i någon Josh Smith galen eller någonting. Han och Josh Smith har spelat poker på planet. Ja. Och sen har fått vaxa av sig ögonbrynen. Just det. Det finns ju ett par bilder på Mike Woodson utan ögonbryn som är alltså väldigt, väldigt starka. Ja, det ser dumt ut. Ja, det ser väldigt dumt ut. Vad tycker du om det här då? Ja, jag vill nog ha med det. Fast jag upplevde, jag kommer inte ihåg det när det hände, men jag har ju sett det i efterhand. Ja, vi kanske skickar med Mike Woodson. Ja, vi tar med det. Ska vi kanske nöja oss där och tänka att vi får komma tillbaka till det här lite pö om pö i framtiden. Ja, men precis. Det är väl tanken liksom. När det poppar upp någonting så måste vi skicka in det liksom.
Så, och vi tar gärna emot förslag. Det gör vi verkligen. Det gör vi verkligen. Vi behöver mer hjälp med att bilda den här Hall of Famen. Så skicka gärna in era egna förslag på vilka ögonblick som ska in här. Och ni kan gå in och de vi har snackat om nu kan ni gå in redan nu då och se på garbagetime.se. Så jobbar jag med min magi tills det här avsnittet kommer ut och ser till att allt är uppe. Och ni kan ju följa oss på Garbage Time Podcast också. Där kommer vi väl posta lite om vår Hall of Fame. Och ni får gärna skriva till oss där också och föreslå vad ni tycker ska med, helt enkelt. Så ja, jag vet inte. Men det sagt så kanske vi kanske inte ska dra ut på det här längre än vad vi behöver. Jag tror att jag ska åka på någon härlig vinprovning nu och äta lite salami. Fantastiskt. Det ska inte jag göra. Du får äta riskakor och dricka vatten istället. Ja, men det är bra för kroppen. Ja, men Niklas, då hörs vi igen nästa vecka då. Det gör vi, håll höjden. Då håller jag ribban. Tja.